Fotboll 13 mars 2018 klockan 1.17. Zlatan Ibrahimovic öppnade dörren för att spela VM, men Henrik Larsson tror inte att det kommer hända. Man vet aldrig, men jag tror inte det, säger Henke i en intervju med mexikanska Univision. Henrik Larsson och Zlatan Ibrahimovic är två av Sveriges största anfallare genom tiderna. Härom veckan träffades duon då Ibra bjöd in honom till öppningen av sitt nya padelcenter. Där uttalade sig Ibrahimovic även om frågan som många fortfarande undrar över, om han kan tänka sig göra comeback i landslaget och spela fotbolls-VM. Jag saknar landslaget. Dörren är inte stängd, sa han, bland annat tror inte det. Nu har Henrik Larsson ställt upp på en intervju exklusivt för den mexikanska tidningen Univision och där uttalar han sig i frågan som just nu splittrar svenska fotbollsfans. Jag tror inte han kommer tillbaka för att spela VM, men det är bara vad jag tror. Om han börjar spela igen innan mästerskapet så kanske, man vet aldrig, men jag tror inte det, säger Larsson. Han fortsätter, Zlatan är den största stjärnan svensk fotboll haft, men han spelade ju inte i VM-kvalet. Han har också haft problem med en skada och jag tror att han i nuläget fokuserar mest på att komma tillbaka i spel igen. Från en annan planet, tidningen Univision passar även på att fråga Henrik Larsson hur det var att spela med Lionel Messi under tiden i Barcelona. När jag kom till Barcelona var det redan lite snack om den argentinske pojken som hade stuckit ut i ungdomslaget. Jag kunde aldrig föreställa mig att han skulle bli en så bra spelare. Han var bra när han var ung, men kvaliteten han visat upp de senaste 10-12 åren har varit som från en annan planet, säger Henke. Här avgörs fotbolls-VM 2018 klockan 1 snabbaste vägen till största och bästa nyheterna. Ladda hem Sportbladet app iPhone, snabbaste vägen till största och bästa nyheterna. Ladda hem Sportbladet app Android 13 mars 2018 klockan 1.17.